Vad som hände i New York den 11 september 2001 var att de 2 höga WTC-tornen samt en tredje skyskrapa, WTC-byggnad 7, rasade samman. Dessutom blev Pentagonbyggnaden i Washington skadad. Hur gick allt detta till? Vilka låg bakom? I huvudsak finns det 2 olika teorier, båda på ett sätt osannolika. Konspirationsteorier, om man så vill. Men någon av teorierna måste ju stämma, eftersom de 3 WTC-byggnaderna faktiskt rasade samman. Detta kan förefalla osannolikt, men det var ju vad som skedde. Teorierna har det gemensamt att det förutsätter en avsikt bakom terrordåden, en planering och ett samarbete mellan olika personer. Den officiella konspirationsteorin, presenterad av regeringen i Washington och amerikanska massmedia, är att A. Alla 3 WTC-byggnaderna rasade samman genom att 2 flygplan flög in i dem. B. Pentagonbyggnaden skadades också genom ett flygplan. C. Flygplanen flögs av muslimska terrorister. De alternativa förklaringarna har gemensamt att alla 3 WTC-byggnader rasade ihop genom kontrollerade demoleringar. Därutöver kan de alternativa förklaringarna förgrena sig på olika varianter beträffande vad man tror träffade byggnaderna. Olika teorier. Vilken ska man då tro på? Rimligen den som har mest stöd av fakta och bevis. 5 days after 9/11, bin Laden stated that he had no knowledge of the attacks. He also stated that the attacks appeared. Till att börja med kan konstateras att den person som Washington anklagar för att ligga bakom dåden, Osama bin Laden, själv förnekat inblandning. Som terrorist försökte han inte ta åt sig äran. Den klassiska frågan i sådana här sammanhang blir ju cui bono. För vem eller vilka var det inträffade bra? Vem kunde ha något att vinna på terrordåden? Vem ville få ett krig mot Irak? Vem ville få ökade anslag till militären? Vem ville få fria händer i kampen mot opposition både inom USA och i andra länder? Vem ville få mer lydiga massmedia? År 2000 hade framtida rådgivare till president Bush lämnat en rapport med titeln Rebuilding America's Defenses. I avsnitt 5 skrev man under rubriken Skapa morgondagens dominerande kraft. En omvandlingsprocess, även om det medför revolutionär förändring, kommer sannolikt att bli lång i frånvaro av en katastrofal och katalyserande händelse, som ett nytt Pearl Harbor. Susan Lindauer kan berätta att George Bush redan som nytillträdd president våren 2001 önskade att gå i krig mot Irak. För att lyckas med detta behövde han en förevändning. Nästa fråga blir, visste USAs regering i förväg om att en attack skulle komma mot World Trade Center? Mycket tyder på det. They knew the airplanes were going to be hijacked, so they used it as a cover. And now they had an agenda. And the agenda was that when this attack happened, they were going to go to war with Iraq. Sedan har vi de dansande israelerna, de som stod på ett hustak och filmade attacken. Så glada blev de över att ha lyckats med detta, att de gjorde high-five-hälsning. Enligt egen utsago efteråt var det där för att dokumentera det som skulle ske. The fact of the matter is we are coming from a country that experiences terror daily. Our purpose was to document the event. Our purpose was to document the event. Ett annat moment är ett antal underliga transaktioner på olika börser som tydde på att några hade kännedom om vad som skulle ske. Aldrig tidigare på Chicago-börsen hade så stora mängder av United American Airlines optioner handlats. Dessa investerare gjorde en vinst på åtminstone $5 miljoner. They'd known about the terrorist attack for months. There is a long-term advanced knowledge. On August 6th, there is a memo to the president telling him that this is a high security threat, that it is an emergency level, that it's imminent.
Sedan har vi det faktum att de 3 WTC-byggnaderna revs genom kontrollerade demoleringar. Detta bevisas av flera moment. 1. Det syns på bilderna. Det är bara att titta. Byggnaderna föll med hastigheten av fritt fall. Inget motstånd alls. 2. Bränslet från ett flygplan kan inte åstadkomma tillräcklig hetta för att få denna effekt. Byggnader med stålramar har funnits i över 100 år. Aldrig tidigare har en sån byggnad rasat på grund av eld. 3. Vittnesmål från brandmän och sjukvårdare på plats säger att de hörde serier av explosioner inne i byggnaderna. Byggnad 7 träffades överhuvudtaget inte av något flygplan. Den rasade ändå, likadant som de 2 höga WTC-tornen. Jämför med ett antal mindre WTC-byggnader som stod närmare. Det skadades svårt av bråte från tornen, men ingen av dem kollapsade. 3, 4, 5 and 6. Positioned right below the towers, damage to the surrounding World Trade Center buildings was infinitely worse. Still, the structures held up. Förutom bildbevisen finns här 2 andra bevis, nämligen uttalanden från New Yorks borgmästare Rudy Giuliani och WTC-ägaren Larry Silverstein. And they made that decision to pull, and then we watched the building collapse. Det var inte möjligt att ta ner byggnad 7 om inte laddningar i förväg hade placerats ut. And we were operating out of there when we were told that the World Trade Center was going to collapse. And it did collapse before. Remember the mayor's emergency bunker? Ensconced on the 23rd floor of Building 7, it was retrofitted with superglass, water, oxygen, and its own generator. But Mayor Giuliani chose to find emergency shelter elsewhere on September 11th. Beträffande Larry Silverstein kan också noteras att han inte gick lottlös ur det som inträffade. Också detta talar för att alltihop var planerat i förväg. Larry Silverstein. This man became the leaseholder of the World Trade Center complex just a few weeks before 9/11. Silverstein faced the daunting task of having to remove the illegal asbestos that covered every steel beam in the Twin Towers. This job would have cost over $1 billion. When Silverstein took possession, acquired a 99-year lease on the World Trade Center complex in the spring of 2001. Throughout the summer, he reworked the insurance policies on his new property, making sure that it was covered for acts of terrorism. Explicit in the lease agreement was Silverstein's right to rebuild the complex if it were destroyed. After 9/11, Mr. Silverstein fought his insurers in court to obtain double his policy limits for the destruction of his property, maintaining that the double hijacking constituted 2 disasters caused by terrorists, not just one. He won and was awarded over $7 billion, a magnificent return on his original $15 million investment. Bra utdelning kan man säga, mer än 100 gånger insatsen, och Silverstein slapp sanera all asbest. Domaren i målet hette Michael McCasey. Han hade låtit tala om sig också i 2 andra sammanhang. Dels har han intagit den ståndpunkten att waterboarding inte är att anse som tortyr. Dels var det McCasey som dömde i fallet Susan Lindauer enligt Patriot Act. Han frekventerade samma synagoga som Larry Silverstein. I believe there were both hijackings and a controlled demolition scenario. Skadade balkar och annat bevismaterial forslades snabbt bort från brottsplatsen där byggnaderna hade stått. Vid kontrollerade demoleringar skärs balkarna av på detta sätt. Det sprängmedel som kan användas vid WTC-demoleringarna är nanotermit med kraftig sprängverkan. Spår av detta ämne har påträffats.
My friend says that at approximately 3 o'clock in the morning, strange vans, possibly 4, arrived at 3 o'clock in the morning after the janitorial trucks had left the building. They were able to identify the vans according to make, model, color. There were no markings on the vans, but these trucks had never been in this building before. It was an anomaly. Definitely, it wasn't like it was going on for months and months and it just continued. They showed up for 10 days, 10 or 11 days approximately, then they were never seen again. And that's when they believe they wired the building. Anmärkningsvärt var naturligtvis också det amerikanska luftförsvarets handfallenhet. USA har världens mäktigaste militärmakt med en armada av toppmoderna stridsflygplan. Ändå var man här oförmögna att försvara landets territorium. Detta hade samband med att vicepresident Dick Cheney, inte militärer, sedan juni 2001 hade fått befälet. NORAD was founded in 1957, and generals always had the power to shoot down or intercept hijacked aircraft. But on June 1st, 2001, just 3 months before 9/11, Dick Cheney ordered Donald Rumsfeld to allow him to take control of NORAD itself and the shoot-down procedure, and remove that power from the generals so they could do nothing. There was a young man who would come in and say to the vice president, the plane is 50 miles out, the plane is 30 miles out. And when it got down to the plane is 10 miles out, the young man also said to the vice president, do the orders still stand? And the vice president turned and whipped his neck around and said, of course the orders still stand. Have you heard anything to the contrary? Vad som också sänker trovärdigheten i den officiella historieskrivningen kring WTC-dåden är en del uppenbara rövarhistorier. Som att ID-handlingar tillhörande kaparnas ledare, Mohammed Atta, skulle ha återfunnits i bråten under de raserade byggnaderna. En annan fantastisk historia gäller den toppmoderna utrustningen av de grottor i Afghanistan där Osama bin Laden påstods hålla till. Så här lät försvarsminister Donald Rumsfeld i amerikansk TV. Yes. A complex, multi-tiered, bedrooms and offices on the top, as you can see. Secret exits on the side and on the bottom. Cut deep to avoid thermal detection. A ventilation system to allow people to breathe and to carry on. The entrance is large enough to drive trucks and even tanks. Even computer systems and telephone systems. It's a very sophisticated operation. Oh, you bet. This is serious business. And there's not one of those. There are many of those. Frågetecknen blir många kring dessa terrordåd. Det blir därför rimligt att ställa frågor. Tonläget mot den som ställer frågor har dock varit påfallande aggressivt. Kritiker har rutinmässigt avfärdats med tillmälen. I USA har dock en sanningsrörelse växt fram innefattande yrkesgrupper som arkitekter, piloter, brandmän med mera. Ett stort antal böcker och filmer kring WTC-dådet har framställts. Det gör att bilden ändå har klarnat. Det kan inte ha gått till så som Bush-administrationen hävdat. Det är vare sig Osama bin Laden eller Al-Qaida, vare sig talibanernas Kabul-regim eller Saddam Husseins Bagdad-regim som ska hållas ansvariga. Och förbrytelserna gäller inte bara New York i september 2001. Det gäller än mer, det är många fler och mycket större förbrytelser som sedan följde runt om i världen.